och leende. På femte plats med 12 poäng, David Pires. På fjärde plats med också 12 poäng, Axel Krusen. Vi flyttar ihop er tre i mitten när ni som är kvar. På tredje plats med 10 poäng, Andreas Kärran. På andra plats med 7 poäng, Christian Malki. Och vinnare, mellanklassen av från Karlsson 2018 med 3 poäng, Rashid Kassisada.